Hallå, välkommen till Pain Happiness. Nu ska vi reagera på någonting som är viktigt för Marcus att veta. Eftersom han gör det hela tiden. Hela tiden. Men jag tänkte att så kör vi inte det, eller ja. Det kanske gjort det, säger vi. Vadå? Det här är i alla fall en reportage. Från Motorblog of Sweden. Och det handlar om att... Ja... Du ger mig informationsbesikt om varför du inte ska köra för fort med A-traktorer. Ja. Ja. Så att, vi ser vad de säger här. Vi ska i den här videon gå igenom vilka konsekvenser som medföljer detta genom att prata om... Att välja hög hastighet när man inte får... Ja, vet inte. Nej, jag vet inte hur det funkar. Alltså. De ändrar ju om till på en viss typ någon grej på princip, ja. Och det är rätt, du. Ja. Fan, de som inte vill förföra regler. Förfärligt. Jag förstår att ungdomar vill ha så här en bil redan och typ han är försprång så här och det är bra för dem, alltså de får en lite försprång. Ja. Men om du sköter det, då ska ju ingen se inga problem. Nej. Men om du inte sköter det, vad gör du? Nej, det är typ så. Ja. Men... Jag skulle skratta om det fanns en polis epatrakt. Epalt. Så en riktigt gammal polisbil. För att det är tillåtet att man får köra en som ser ut som en polisbil faktiskt. Man får ingen böter av det. Nej. Kanske vi stoppar från polisen, men du finns ingen lag om att du inte får köra sånt. Nej. Det finns så här gamla Volvo. Det var Saab, jag kommer inte ihåg vilken första modell utav polisen tog. Ja, i alla fall. Som man kan göra om det till en A-traktor. Ja. Repa. Mm. Princip. Nej, ja, Marcus. Ja. Där får du sluta att du åker fler hastighet. Säger vi. Nej. Du kör inte A-traktor. Nej. Eller? Nej. En traktor är en traktor. Ja, en A-traktor är en A-traktor. Ja. Precis. Nej, men jag hoppas att om det... Jag vet inte om det är sant med det här bilbältet. Nej, jag vet inte. Jag låter konstigt. Ja, jag tror nästan inte det. Men jag måste kolla hur säkert skulle det. När det gäller... traktorer. Eller det gäller bara för... Kallas det för behörighet? Eller det kanske gäller det för... Traktorkök, traktorkort. Jag tror inte att det är inte väldigt skrav. På grund av det är ju en, det är ju som en traktor. Bil som jag går och en mobil till den kallan som en traktor. Ja, precis. Jag tror inte att de är väldigt skrav. Nej, men liksom bil är inget krav. Nej. Så att det hade jag hoppas att den kommer bli kvar senare. Ja. Men det såklart kan påverka alla som kör med traktor. Mm. Om man tänker så. Ja, det har ju alla. Men, jag vill gärna inte... De äldre har ju inte. Då ska ju vara att de en viss... inom det. Jo. För... Ja, de nya har alltid. Får. Mm. Men de... De äldre har ju inte. Nej, precis. Så att, nej, det är mest det som man får räkna så att, men jag tycker åtminstone man ska ha... Eller, inte trodde det var lag egentligen om det att de skulle egentligen ha bilbälte. Ja. Speciellt om man gör en personbil till en... Ja, ja då... Till en A-traktor-nivå. Ja, men det var ju som bil för... Det var inte så länge sedan heller, så att... Då var det ju inget... Då var det fri... Auto, ja, fri, det var ingen hastighetsbegränsning heller, så i förtiden. Nej. Det var ingen krav på, de bilarna hade ingen bilbälte av då heller.
Nej, det var mycket värre då. Ja. Ja, men nu, vi går ju framåt med, och förhoppningsvis blir vi mer säkra framåt med alla nya lagar och regler. Så att, ja. Det får man alltid osäkra när jag ser en epa-traktor eller en A-traktor. Mm. Alltså, jag skiljer mellan epa och A-traktor egentligen. Men det är inte samma för det. Det... Jag vet inte. Vet du... Det är samma hastighet på dem i 30-30. Det får... Jag vet inte. Ja, det är ett fel. Hur är det fråga? I alla fall, vi hoppas att ni tyckte om våra... Vad vi tyckte om... Ja. Ja. Någon person som inte sköter sig. Ja. Med sina A-trax... traktorkort. Mm. Körkort kallas det. Jag förstår att man vill gärna ha en bil redan när man är ung. Mm. Men vem vill inte ha en B-körkort när man är ung? Redan. Klart, sällan. Åka ja. Runt med kompisar och bara bräcka till princip. Och, ja, det var kul. Ja. Men gör du det olaget, då är det... Nej, det är på gränsen. Ja. För det är inte värt det i slutändan. Nej. Även om du kommer undan det flera gånger så kommer du någon gång bli tagen. Annars har du jävligt tur om inte polisen har sett dig. Om du ska göra en fuling. Mm. Så att... Ja. Ja. I övrigt, vad tycker du? Det var ju bra att man får veta mer om EPA. Vad hade vi haft det? Mm. Tycker. Jo, det är också bra att veta för oss som kanske inte vet så mycket om A-traktorer eller EPA. Eller, ja, för oss som bara tog B-körkort och inte tänkte på A-körkort. Just det. Mm. Det var lite sånt. Ja. Hur ser det ut just nu? Ja, det är bara att gilla och prenumerera och ja, kommentera gärna vad ni tyckte själva om det här ämnet. Och vad tycker ni om ja, epa-traktorer som sagt och epa-bilar på ja. Princip. Tycker ni att de ska bli större? För just nu blir de större. Jag ser inte någon typ förändring på mindre. Det blir mindre. Nej. Det finns massor. Ja. Oavsett vilken stad. Mm. Jag kan tänka mig att det är så mycket värre på andra städer. Så. Ja, det är så. Så länge de sköter sig så har jag inga problem med det. Nej. Men om de inte sköter sig, då är det en annan sak. Men såklart, det räcker med de som B-körkort som vi inte kan sköta oss i trafiken. Nej. Så att jag blir inte förvånad att det finns också de som har EPA som inte sköter sig så. Så för om de som har B-körkort inte kan sköta sig så kommer förmodligen inte alla som har A-körkort att sköta sig. Nej. Så att, nej, men det gäller för alla, spelar ingen roll vilket behörighet du har. Ta allt ansvar åt, för en lag, för alltid. Mm. Du sker fel, får du göra fel. Ja. Men så kan det bli. Mm. Puss, hej!